Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Jag heter Peter Esse och idag ska vi prata om något så roligt som källare. Och bakom mig här så är dörren ner till källaren. Källare kan ju vara lite så här väldigt ruggiga och mörka, eller så kan de vara ganska mysiga. Och det är väl många barn som gärna vill ha ett litet så här källartillhåll när de blir lite äldre, så där, komma bort från föräldrarna och få vara lite fred och så. Och den här källan, när vi renoverade så valde vi IKEA trådfri lampor, men inte de vanliga utan de här. Och de finns ju lite olika varianter. De finns i som är lite avlånga så här vid fyrkanter. De här kommer med en fjärrkontroll. De har möjlighet att ändra färg, temperatur, tyvärr inte färg, till kallt, varmt och någonstans där mittemellan. Och de kan dimma upp och ner i ljusstyrka. Och de kostar några kronor. De kostar 800 för de minsta. Och så 1300 för den avlånga respektive den helt fyrkantiga. Och ja, jag vet att man ska säga fyrkantig. Det lärde vi oss redan i lågstadiet. För att alla är fyrkantiga. Jag vet. Sluta själv. Och de måste installeras av någon som kan el. För att det är ingen vanlig kontakt på det sättet. Väl på plats så de tar ju ingenting i höjdled alls. Och de lyser upp väldigt bra. Ja, men vi är väldigt nöjda. De är ganska diskreta och de ser rätt okej ut. Och hur vi styr dem då? Ja, det är lite olika. Här i trappen precis, så det är väl sällan man vill gå igenom trappen utan att det lyser upp. Jag tog och installerade en rörelsesensor på den. Det kan vara bra att känna till om rörelsesensorn är att det finns lite olika inställningar på baksidan. Och det antingen är att den ska bara tändas när det är mörkt ute, eller både tändas när det är ljust och mörkt. Och ja, här i källaren då, som sagt, vill vi att den alltid ska tändas när vi öppnar dörren och går ner. Samtidigt så på baksidan kan vi också välja om den ska vara tänd 1 minut upp till 10 minuter. Och då funkar den så att om det är någon som kommer och går då inom de här 10 minuterna så, eller 5 eller vad vi väljer, så fortsätter den lysa. Det som är problemet med IKEA trådfri är att det går inte att ha 2 kontroller kopplade till den. Så att om vi då har rörelsesensorn så är det ju den ljusinställningen som gäller på dem. Vi kan då liksom inte bara ta fram en annan trådfri kontroll. Den där vi faktiskt kan dimma upp och ner och ändra ljustemperatur och sådär. Och det är ju faktiskt rätt tråkigt. Men då har ju vi en gateway här hemma, så att det är bara att ta upp appen och göra det där. Och just liksom nerför trappen då så är det ju nästan alltid samma ljus vi vill ha. Så det finns ingen anledning att ändra det egentligen. Ett annat dilemma att inte kunna ha 2 kontroller kopplat till dem är ju att det inte går att komma in från 2 olika håll, utan då får vi så att säga välja vilken sida av rummet vi ska ha den där kontrollen. Och visst, det går ju att ta upp telefonen och så, men det är lite konstigt. Det borde faktiskt IKEA lösa. Nåväl, en annan fördel med att ha dem inkopplade till gatewayn, det är ju att vi kan få dem att tändas vid ett visst klockslag, så att där någonstans när det börjar bli mörkt ute men vi fortfarande inte har kommit hem från jobbet, så tänds det upp ner i källaren och så ser det ut som att någon är hemma. Samtidigt då som vi har glömt att släcka, så kan vi ju då få dem att släckas ner vid en viss tidpunkt, sådär mitt i natten eller liknande. Och med det så tackar jag för mig. Tyckte det här var intressant, så glöm inte att trycka på prenumerationsknappen och sen den lilla klockan bredvid. Då får du en notis så fort vi släpper nya video, och det är ju i princip varje dag. Nästa trådfri video vi kommer att släppa handlar om de nya gardinerna som släpps i början av februari. Det ska bli väldigt spännande att prova det, så det delar vi gärna med oss. Har du några frågor om det här, ställ dem i kommentarsfältet. Och ja, vi syns vid nästa video. Ha det gott, hej!